Okej, då ska jag visa hur man laddar upp en bild på Doppelganger. Och vi skiter i introt. Och vi stänger av ljudet genom att klicka på den lilla hunden. Det är väldigt irriterande. Klicka begin. Jag har testat med webcam, men det är enklare att välja ett foto som du har på hårddisken. Så klicka select image. Eller två gånger kanske. Där, bra. Som ni märker så går den här hemsidan slash min dator inte så jävla fort. Så vi får ha lite tålamod. Det är smart att ha en bild där du tittar rakt fram. Annars kommer det inte funka. Och nu funkar det inte. Okej, vi testar igen. Sidan är kul när den väl fungerar. Men som sagt, man får testa några gånger. Kanske ska ta den här bilden istället. Nej, den är för liten. Ta den där, samma. Open. Nu så. Okej. Och så gäller det då att få det här mönstret att passa in. Så för min del ska jag nog... Genom att trycka på pilarna som finns uppe till vänster, ner och till höger så kan du flytta bilden lite. Så jag försöker passa in så att näsan sitter rätt. Det är ungefär lättast. Och sen ska jag göra bilden lite mindre så att hela mina ögon kommer med. Hur ser det där ut? Ser det bra ut? Jag tycker det ser ganska bra ut. Testa lite till höger. Nej, jag vet inte. Testar och minska lite igen. Nu, så ska det se ut. Ögat i de stora cirklarna. Näsan i mitten. Och den här linjen tror jag ska gå över munnen. Så vi testar. Woho! Fungerar. Klicka begin. Så får man vänta lite igen medan den hittar en hund som ser ut som du. Eller som i alla fall skulle passa dig. Och sajten jag är på är doppelganger.co.nz. Och tada, jag blev en. Amstaff den här gången, eller? Staffordshire Bull Terrier. Awesome! Förra gången var jag en Cadillac, så ingen aning om det. Så gå till doppelganger.co.nz eller kolla in min sajt, elwordish.com. Tack för att du tittade!